Arber Zeneli ut för att slå den här hörnan igen för Elfsborg. Sebastian Holmén går upp på den. Lundqvist har en jättebra vänsterfot. Han använder den också! Han låter den tala över Swedbankstadion. För Adam Lundqvist klipper till med sin vänster. Och vilket mål det blir för Elfsborg som tar ledningen i den svåra, svåra bortamatchen mot Malmö. Elfsborg i ledningen. Ett mål mot noll. En hörna som kommer ut i andra vågen och ja, det där är så kontrollerat. Får stanna av, ingen panik utan bara pendlar och ja, jag älskar att se det. När jag kontrollerar sin vänster yttersida på det där sättet som Hedlund gör så är det ingenting annat än extremt vackert. Första målet för säsongen för Adam Lundqvist. Det andra totalt i den allsvenska karriären. Det första kom i augusti 2014 mot Kalmar. Och det andra kom nu. Sture Ellegård har räddat den enda straffen som han fått emot sig den här säsongen i Allsvenskan. Marcus Rosenberg är 50% från 11 meterspunkten. Två straffar har han missat. Två straffar har han gått i mål. Här kommer den femte. Och Sture Ellegård klarar igen! Kevin Sture Ellegård utsågs ett år till årets straffmålvakt i Danmark. Och faktum är att alla straffmål som Marcus Rosenberg har gjort har han skjutit i målvaktens vänstra. Ja, han är med den hela vägen känns det som när man ser reprisen också. Väldigt stabil i sitt agerande och bara lägger sig egentligen och visar inte Rosenberg vart han ska gå heller. Så att det är lätt att skriva under på de orden, Petter. Mycket bra straffmålvakt. Windheim. Ja, den kommer till Adu! Och det är över. Han lägger inte till någonting för att det tog lite extra tid där att få igång spelet igen, Stefan Johannesson. Det är över. Det är 1-1. Och hur lyder slutanalysen, Jon? Ja, vilken härlig match till att börja med. Jag tycker Elfsborg kommer hit och överraskar mig i alla fall lite grann med att spela ett 4-4-2 som jag tycker de gör på ett utomordentligt sätt. Framförallt under den första halvleken jag tycker att de är lysande. Malmö gör ingen dålig match som helhet heller. Klart bättre än andra tycker jag, men ja, jag kan väl inte säga att 1-1 är orättvist heller. Jag tycker nog att 1-1 är ganska rättvist. Trots att då Rosenbergs båda bicykletas i ribban såklart sticker ut. Men en mycket trevlig match sammanfattningsvis. Vad säger du om ert lags insats i den här matchen? Jag tyckte vi var en första halvlek var riktigt, riktigt bra. Vi gjorde som vi skulle. Och det gjorde att vi fick gjort det mål som var viktigt för oss att få gjort. Anden halvlek lite sämre, men jag tycker, om man ser över hela matchen, så tycker jag faktiskt att vi gör en bra match och prestation mot ett riktigt bra Malmö-lag också. Så, ja. Och för egen del, är du mest nöjd med straffräddningen eller den snabba med högernäven nere vid stolpen? Jag är alltid nöjd när jag gör räddning. Alltså, det spelar ingen roll vilken en. Jag tycker att de är viktiga i båda två, men framförallt så är det viktigt att vi tar poäng med härifrån. Vi vet att det var svårt. En svår match att komma och ta alla tre poäng. Men vi försökte, men Malmö är ett bra lag. Och det är inte tillfälligt att de spelar god spel i Champions League. De har gjort det jävligt bra. Så vi är nöjda med poäng. Är det så att du lät bicykleta sparkarna från Rosenberg gå i ribban? Ja, men det är ju onödigt att börja slänga sig efter bollen som inte går efter eller går på mål. Men jag sa till dem att det är det sjukaste jag har varit med om. Fantastiskt utfört, och det är en fantastisk spelare, så det var helt vansinnigt. Två gånger i samma match, så den första den ser jag knappt. Alltså, jag hör bara ett smäll bakom mig och tittar framåt, och då kommer bolden. Så han var en bra spelare med bra teknik, men tur att han inte fick göra mål idag. En poäng för er här i guldstriden, är det bra eller bara okej? Okay? Ja, det är okej. Alltså, vi ska inte bråta så mycket om guldstrid nu. Just nu är det 7 matcher kvar. Och efter landslagsuppehållet då börjar det att vara guldrace. Just nu är vi där för en lång kvar. Vi ska ha fokus på varje enkel match. Och då, när vi kommer tillbaks efter pausen, då kan vi börja prata om det. Tack för idag. Det var så lite.